Denna vecka har vi sneakpriser på varmkorv. Så kom och handla hos Snika. Det är ju samma erbjudande som vi har denna veckan. Ja, de kopierar oss rakt av. Men jag begriper inte hur de får reda på vilka kortvaror vi tänker ha. Sofia, kan du hjälpa mig med de här? Ja visst. Ja visst.